je op de knop op 8. Iets hög 600 kilo, 8 personer. Det är lift service Den Haag. These are the fixtures. And the fan switch right here. It's very fast. Very shaky. Hey, look at the mirror. What do you see? Så det är very spegel elevator. Den här hissen har jag aldrig sett förut. Whoa. Stop. Traction. Let's go out first. And close the door. This is the button. Schindler. Send it to 7. Schindler. Det är Schindler. It just locks up immediately. Press the button. You can see the cables in the shaft. The fan doesn't work. Så här ser det när man trycker knapparna. Det är 8 våningar, husnummer. Det här är faktiskt en Schindler-hiss, men det är nog liftservice Den Haag.nl som tar hand om hissen. No sensors. You Den här can just hissen är så otroligt scrape the moving wall. Nice elevator. Jätteskakig. Very small, very shaky. Look at that level.